Efter alla turer inom Svenska Akademien med avhopp och påhopp så har man efter krav från Nobelstiftelsen bildat en Nobelkommitté med fem akademiledamöter och fem externa sakkunniga som då ska dela ut Nobelpriset nästa år. Ja, men vi undrar, Är detta lösningen och har detta nu säkrat litteraturpriset, Nobels litteraturpris? God morgon, Karin som kulturchef på Expressen. Berätta, för den som inte har följt turerna, vad innebär den här nya Nobelkommittén? Ja, det här är en stor förändring. Nobelkommittén har ju alltid bestått av akademiledamöter. Nu tar man in fem externa konsulter i Nobelkommittén. Så Det är en stor förändring mot hur man har arbetat tidigare. Och Jag tror faktiskt att det här räddar Nobelpriset nästa år och nästa år igen. De här nya personerna ska sitta i två år är det sagt. Och jag tror att det var det här som krävdes för att Nobelstiftelsen skulle gå med på att låta Svenska Akademin dela ut Nobelpriset. De har ju haft det till och med nästan som ett krav. Ja, de, det har varit hårda förhandlingar här och det här blir ett sätt att på något sätt ge en, en känsla av nystart och nya människor. Och för själva invalen till den ordinarie akademin har ju gått ganska trögt. Jag vet mm. man har haft väldigt svårt att attrahera kvinnor att sätta sig i akademin. Och nu får man in fem kvinnor på ett bräde i akademins omedelbara närhet. Så att det här tror jag man tycker är liksom en, en väldigt bra p strategi för att få kunna liksom gå vidare och faktiskt kunna dela ut Nobelpriset nästa år. Men har Nobelstiftelsen köpt den här idén till 100% procent eller kräver de mer åtgärder från Svenska Akademien för att det ska bli bättre? är vd Lars Heikensten ut. säger att det här räcker inte utan vi kommer att ha mer krav på akademin att de ska förändra sig och så vidare. Och man kan ju undra lite, vem mm. är det egentligen som styr Svenska Akademien idag? Är det den ständiga sekreteraren tillsammans med ledamöterna eller är det Nobelstiftelsen och Lars Heikensten? Mm. Det är inte helt problematiskt nej. det här, att en så, extern part på det här sättet utövar påtryckningar, tycker jag. Och så mm. har vi kungen också som är akademins högsta beskyddare. Ja, exakt. Ja. Och det är nog en en... kontakt där mellan alla parter. Ja. Ska mm. vi ta en titt på vilka de här nya tillfälliga eh, ja, ledamöter, ska vi inte säga, men eh, i, i den här... Ja, sakkunniga. Ja, Här har vi, du får berätta, Karin. Ja, det är ju tre litteraturkritiker, en översättare förläggare och eh, en författare. Uh, utmärkta namn allihop, uh, men man undrar det har inte varit den litterära kompetensen som har varit akademins problem. Mm. Så vad är det de här personerna kan tillföra som inte har funnits tidigare i akademin kan man undra. Nu ser man ju inte det när det bara är deras farna, men när man ser bilderna så märker man tydligt att, ja, könet går att tyda här, tre kvinnor, men också åldern är betydligt lägre mot eh, akademiledamöterna. Är ja. det en tanke, tror du? Akademin idag, bland de aktiva ledamöterna, tror jag är närmare 80 år. Så att det är klart att det här blir en stor skillnad. Här har vi en litteraturkritiker, Rebecka Kärde, som är bara 27 år. Mm. Så att det, förstås, det här blir en, en, en stor skillnad i åldersspann. Och det är klart att den här gruppen kan säkert tillföra nya impulser och idéer, men som sagt, det har inte varit den litterära kompetensen som varit problemet. Nej. Men du Karin, om man nu vill måla fram på väggen här. Kan det bli så att man i efterhand kommer att se att de här två årens kommande litteraturpris kommer liksom devalveras lite för att det var inte den riktiga akademin som utsåg Pristaga. Förstår du vad jag, menar? jag tror Ute i världen så bryr man sig inte om Nej. vilket. Eh, där tänker man mest att de vill ha ett Nobelpris. Världen väntar inte på det hur länge som helst. Mm. I Sverige möjligen kan man fundera över hur den här konstruktionen tar sig emot på lång sikt. Eh, är det verkligen den riktiga akademin? Och vem är det egentligen som har sista ordet? Mm. Blir det akademin eller blir det Nobelkommittén eller blir Nobelstiftelsen? Mm. Eh, så att det är ju en viss röra. Eh, Många kockar. Många kockar mm. blir det. Här har vi ju då de som, eh, som sitter i den ja, i Akademien, mm. som också kommer att vara med. Då. Men vad tror du, Nobelstiftelsens krav var ju att det skulle komma in fem personer som inte hade nåt med turbulensen i akademin att göra. Men de här är ju då vana att föra akademins talan och val och så vidare. Kommer de verkligen att kunna vara jämnbördiga alla tio? Det återstår ju att se. Det vore ju förskräckligt för Nobelstiftelsen framförallt, tror jag, om det visar sig sen att, att de här nya ledamöterna blir sidsteppade och inte tas på allvar. Men man kan ju se att de nya sakkunniga som tas in har varit personer. Två har nyligen fått stora stipendier av Svenska mm. Akademien och det finns andra kopplingar. Så jag tror att man har tagit in personer som, som Akademien redan gillar för mm. att det här samarbetet ska fungera smidigt. Vet du någonting, Karin, om, om de kommer lika mycket att säga till dem som de ordinarie? I Det är sagt att Svenska Akademien på något sätt ändå ska vara autonom liksom, i, i relation till Nobelkommittén. Så Jag tror inte att Nobelkommittén skulle kunna driva ett namn som Svenska Akademien inte vill ha. Mm. Men detta är fortfarande lite oklart. Så mm. deras röster väger förmodligen tyngre då, de vi ser på bild nu? De förmodligen. I mm. Mm. Men nu har vi alltså en ny Nobelkommitté med fem saker. Kunniga experter. Tack snälla, Karin Olsson, för att du kom hit och räddade ut de nya turerna i akademin.